gång en fet en fet trana. Vilken han överlämna till sin kock som hette Kikibio från Venedig. Kikibio som var en munter och linansglad yngling. Han plockade snabbt tranan och satte den på smäck och började långsamt steka den. Och steken den spred en ljuvlig och härlig doft. Och en ung bondflicka som hette Brunetta och i vilken Kikibio var häftigt förälskad kom in i köket och när hon såg tranan på spettet och kände lukten av den så frågade hon honom inställsamt: kan jag inte få innan lår? Kikibio han bara retade henne och sjöng lite så här: du får det ej, jag dig ditt aldrig gira. Hör nu Kikibio, jag svär vid Gud att om jag inte får det där låret då ska du minsann aldrig, jag svär aldrig på det minsta lilla goda utav mig. Kocken följde givetvis till föga och skar av ena benet på tranan och gav det till sin älskade. Men, när tranan sen kom på bordet och bara hade ett ben, så blev Corrado något förvånad. Han lät kalla in kocken och frågade om vart andra benet hade tagit vägen. Din frossande räckigom, har de två ben eller inte?